Vad härligt. Snart tre. Ja. Vill du komma på mitt kalas? Ja, jättegärna. Vad har jag hunnit? Jag har värsta ivrig grej. Ja, så här är det, Liam. Du har vunnit ett presentkort som du kan gå med till bokhandeln. Så väljer du en... Ja, du vet vad det är. Oh ja, jag känner till presentkort. Jag har vunnit. Jag tänkte bokhandel. Om du vet vad en bokhandel är. Oh ja, verkligen. Ja, visst. Det här presentkortet, jag går in med bokhandeln och så väljer du en bok vilken som helst. Och så läser du den hela livet om du läser riktigt långsamt. Nej, nej, nej. Jag är en bokmal, vet du. Ja, vad härligt. Det kan man inte riktigt tro. Så, tack så mycket. Ja, visst.